kom hit, Simba. Det här är olja. Det är inte bra för naturen. Jo. Olja. Där. Titta vad jag har hoppet. Jag har hoppet här. Simba. Skar. Simba, jag heter inte Scar. Jo, det gör du. Simba, be bo. Jag förstår inte vad du säger. Prata lite tydligare. Simba, tja.